Men jag måste hjälpa dig. Nej, kolla. Du får hjälpa till. Va? Du får hjälpa till lite grann. Vad gör du då? Hur? Här då. Ta just, bara gå upp. Alltså det här går inte, eller? Stå där framme och så håll dig mot sig. Och så drar du samtidigt. Nu måste du hålla mot. Håll emot. Ta högre upp om du kan. Du får inte släppa nu. Du får hålla högre. Men jag har gått i famn. Håll högre. Håll högre. Här blir bra gumman. Nu kan du se. Brian.